Hej. Hur är läget? Hoppas det är bra. Idag är en ny dag. En ny vecka. Nya möjligheter. Hoppas din vecka har varit bra. Kanske är du lika trött som jag på den här coronaskiten. När ska den ta slut? Ja, det är någonting vi får leva med. Och vi får göra det bästa av situationen, tänker jag. Så, denna söndag. Hur är det med Gud? Är Gud nära? Eller är Gud frånvarande? Det finns ett engelskt uttryck. God moves according to your faith. Jag tycker om det uttrycket. För det säger att du kan påverka Gud med din tro. Så välkommen till en stunds stillhet och reflektion här i Katarina kyrka. Shana Tova.
avinum akenu shma kolenu shma kolenu shma kolenu shma kolenu I hoppet är vi räddade. Ett hopp som man ser uppfyllt är inte något hopp. Vem hoppas på det han redan ser? Men om vi hoppas på det vi inte ser, då väntar vi uthålligt. På samma sätt är det när anden stöder oss i vår svaghet. Vi vet ju inte hur vår bön egentligen bör vara. Men anden vädjar för oss med rop utan ord. Det finns ett människoljud som man aldrig glömmer om man har hört det. Det är ljudet av en förtvivlad människa. Gråten som kommer ur djupaste smärta och sorg. Och suckarna som följer efter en tid. Inte lättnadens suckar utan tyngdens suckar. Jag har sett på TV och i verkligheten att människor som är så förtvivlade ofta också blir knäsvaga på riktigt, att de inte kan stå. Det blir som en slags yrsel. De faller på knä. Jag har ofta undrat om det är därifrån böneställningen att stå på knä kommer ifrån. Att benen inte bär. Hur som helst så är det en böneställning jag tycker mycket om. Det är skönt att slippa vara stor och stark. Det är skönt att få kännas vid sin litenhet och maktlöshet. I måttliga doser, förstås. När jag vill be men inte vet vad jag vill säga till Gud så är orden tack, hjälp och förlåt något som jag brukar återvända till. Det finns alltid något att tacka för. Något som jag behöver hjälp med. Och någonting att be om förlåtelse för. Alltid. Men det jag oftast längtar efter när jag ber är det som Dostojevskij har skrivit. Varje gång du ber uppriktigt ska en ny känsla väckas hos dig. Och med den en ny tanke som du inte förr vetat av och som ska ge dig nytt mod. En ny känsla, en ny tanke, ett nytt livsmod. Jag hörde talas om en person som inte trodde på Gud, som var ateist, men väldigt nyfiken på Gud. Han satte sig därför i kyrkan varje dag under lång tid och sa: show me. Show me. Någonting hände med honom. Hans son har skrivit en bok om det. Om att någonting hände med hans pappa av alla de där stunderna i kyrkan och ur orden. Show me. När jag skulle städa ur ett skåp för en tid sedan hittade jag anteckningar. Eller en slags dagboksaktiga anrop till Gud. Böner, helt enkelt. Och den bön som ständigt återkom var: Gud, visa dig för mig. Gud, låt mig höra dig, se dig. Låt mig få bli helt säker, Gud. Visa dig för mig. Varför är du så skygg, så svår? Inga buskar började brinna och jag har aldrig sett någon ljusgestalt vid fotändan av sängen eller hört en stark röst mullra över mig. Men jag har varit förtvivlad. Jag har legat som en urvriden trasa på ett golv. De förtvivlade ljuden har
har kommit också ur mig. Jag har också suttit i kyrkbänken och sagt, show me, visa dig för mig Gud. Jag vet inte hur det är för dig just nu, men jag vet att Gud består av en längtan efter att få hålla dig vid sitt öra, att få känna vad som rör sig i ditt hjärta och att mer och mer få visa sig för dig. Han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som sin. Låt oss be tillsammans. Tack gode Gud för den här morgonen. Tack för den här dagen. Att du ger oss helt nya möjligheter att få börja om. Lämna det som var gammalt och inte behövs. Och bara öppna oss för den här nya dagen. Välsigna oss i allt det vi gör. Amen. Och så ber vi tillsammans Herrens bön. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse,
utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.